19 år, kom från Sölvesborg. Moderklubben Sölvesborg kom till Asrum 2009. Och spelat här sedan dess. Ja, vad gör du när du inte spelar fotboll? Jag ligger hemma på soffan. Väntar tills träningen ska börja. Inget jobb? Nej, inte än. Nej. Efter nio kanske. Efter nio. Vilken position i laget har du för de som noll? Vilken är den roligaste övningen här på träningarna? Spelövningar, smålagsspel. Det är ett nytt tempo där. Då ja. Får vi jobba. Ja. Vilken är den roligaste matchen du har spelat och den konstigaste? Det var ju när vi mötte Eldeby Malmö i Svenska Cupen. Det var ju coolt att möta dem i Flory med 11-1. Fick jag inte ont i ryggen då? Lite grann. Vilken är din favoritmat? Tacos. Favoritdjur? Och favoritresan, vad går det? Ja, skidresa. Fredagsmys, vad är det för annat? Ja, äta gott med familjen och sen umgås med kompisarna. Mm. Gå på Harris? Ja, det är något roligt. Vem får ni alltid vänta på här i gänget? Eller du får vänta på? Ja, vi är några stycken som kör från Sölvesborg. Så Elin, min syster, när jag är färdig så står hon i dörren. Så vi är så skriven. Nej, de småsyskorna. Ja, det är det. Fem snabba. Jul eller midsommar? Jul. Snygg räddning eller målskytt? Snygg räddning. Skräckfilm eller romantisk komedi? Romantisk komedi. Spela dåligt och vinna eller bra och förlora? Spela dåligt och vinna. Läsk eller mjölk? Läsk. Syran eller brossan? Brossan. Här fick du ge igen. Ja, där fick Elin. Brossan, han är omtyckt i den familjen. Jajamän, hon lille gullgris. Ja. Vad har du för dold talang? Jag kan rulla på magen. Tänk inte visa. Nej, det var. Du var ju inte med på testen där inne. Du gjorde någonting annat. Vad gjorde du då medan de andra testade? Jag har gått en bartenderutbildning. Så jag blandade drinkar istället. Så man kan hyra dig om man har fest. Härligt. Härligt att snacka med dig, Hanna. Lycka till 2030.